Tja Maximilian och välkomna till Super Mario Maker 2 Story Mode. Idag så har jag med mig lite vatten så att jag kan göra röster mer utan att få ont i halsen. Så ja, vi har två stycken byggnader som håller på att byggas just nu. De är alldeles strax klara, eller de är inte alldeles strax klara. Men det enda vi har kvar är praktiskt taget bara höger sida. Och sen vet jag inte vad som kommer ske mer än det. Det finns vägar ut åt höger och vänster om ni kollar under vart jag pekar just nu. Den. Om ni kollar under den och sen åt höger så kan ni se att det finns en väg ut från slottet. Jag vet inte om den kommer leda någonstans. Jag gissar på att den inte kommer göra det. Men det är en potentiell lead. Så vi ska praktiskt taget bara köra lite banor och ja, få dem där att bli klara och se vad som händer. Vi är 75% klara på castlet. Så. Och vi har fått nya jobb också, just det. Så vi har många 200 jobb nu. Håsamtigt. Vad så många jävla jobb alltså. Okej. Good luck hit you, bad luck hit you. Den här tror jag är svår för barn. Så jag hoppas att Nintendo har tänkt att vi gör den lite lättare men ändå sätter den som svår. Så I made a desert guarded by Lakitus. It would take a miracle for anyone to make it to the end, but I'm the sporting type. So here it is. Anyone who manages to make it to the end will receive a healthy reward. Okej. Okay. Ja, då kör vi. Jag är säker på att det är helt okej lätt. Och det är Super Mario Bros. 3 temat ännu bättre. Det spelet jag är mest både intresserad av. Och... Oh, wait, vad fan... Åh! Oh! Kul. Och då är inte han. Nej, han gör det nu. Okej. Det här var typ sånt jag misstänkte att det skulle vara. Alltså det här känns som att det liksom är hur lätt som helst, precis. Har du sett en stor sån? Kasta ut den för fan. Om jag bara ska göra detta eller sen, då är det inga problem alls. Jag till och med har en i handen, gärna. Så nu ska de ner hit, eller vad? Ja, jag borde inte ta ut den jag hade i handen, såklart. Ja. Tror det gör någonting, faktiskt. Jag kan alltid, liksom... No, crap! Vänta, jag vill ha den här. Åh! Ja, jag ska döra med det. Ta det där. Åh! Ta det här också. Ta det här också. Okej, det är lugnt. Än så länge. Ta dem här också. Och för att vi ändå är här. Varför skulle jag vilja slå på bomben? Den kommer ju spränga upp skiten. Jag tror inte det är bra. Jag ska tydligen upp. Men, ja, vi ska upp, okej. Jag måste spränga lite nu. Kommer jag spränga? Okej, det är lugnt. Där har vi den. Så det, ja, det var precis det jag misstänkt faktiskt. Den här banan var väldigt lätt. Men, eftersom, liksom, ja. Ja, ni förstår vad det här, nu har jag sagt det 3 gånger. Om man räknar med förra videon också. Okej, så det där var väldigt lätt för att tjäna pengar. En bana till. Och sen är min hall roof klar. Så, en bana till. Yes, då jobb. Bloopers barrage. Låter inte bra. Boom boom rager. Jag gissar på att det är en boom boom där som är en boss förmodligen. Vi kan till och med kolla. Ja, I'm throwing a wild boom boom party in this town. I even set aside some coins in case anyone makes it to the end. But let's be real, there's no way anyone is beating this. Vi kör den här. Jag tror inte det kommer vara så jävla svårt om det bara är en boom boom. Och det är Mario Bros temat. Det svåraste temat för boom boom. Tycker jag i alla fall. Jag tycker det här temat är ganska sikt med. Och det är vind också. Oh crap du. Åh, den här vill jag ha ju. Nej, så kom vind. Okej. Okej. Åh, jag kom upp taket. Är det bra eller dåligt? Jag gissar vad dåligt. Kan du komma hit eller? Wee, tack. Okej, det var inte alls den svåraste boom boom.
hur lätt som helst. Bokstaven. Jaha, vad händer nu då? Ja, det är en till Boombo. Det är flera. Okej. Måste jag döda varenda eller? Nej! Fan, okej. Ah! In här. Åh, oh, coins! Åh, oh, så om jag dödar Boom Boom så får jag en massa coins. Det är skitbra. Och en mushroom. Yes, okej. Okay. Härligt. Slapp jag bry mig om den här. Bort med minnen. Tack. Jag vill bara ta alla coins här. En till Boom Boom. Åh, oh, nej nu! Åh, oh, fan! Nu tog jag inte coin. Så jävla osmart. Tänkte inte vara alls. Oh. Det fanns fler grejer här nere. Borde jag satsa på det här stället? Vi testar. Jag är osäker på det här. Förstår. Ja, det är bara coins eller? Ja. Ah. Exakt. Så vi testar då. Ja, oh, och så när det kommer vind så kan vi... Åh! Oh. Ha! Härligt du! Okej, okay, det var bra att vi gick ner hit. Det där var skit. Wow! Åh! Oh. Åh, oh, vad fan! Varför kom han tillbaks? Varför sprang han... Nej, du! Don't do that! Okej, okay, nu jävlar kör vi det här. Simpelt och enkelt. Ge mig den där, tack. Nej, vad fan, varför tack? Varför inte tack? Åh, oh, crap, där är en grej. Åh, oh, den kunde jag tagit när jag kom upp där, okej. Okay. Vi drar tillbaka för det. Här, ja. Vad händer om vi hoppar ner här? Det borde finnas någonting här, jag tar och gör det. Bra att jag gjorde det! Åh, oh, den där ska förmodligen dö med den där. Nej, fan. Där ja, okej. Okay. Okej, okay, bort med det. Okej! Okay. Ja, ah, då kommer jag upp dit. Okej, okay. Härligt. Så det är liksom quests praktiskt taget som jag håller på med. Jävlar. Har du. Jävlar mycket coins var. Vi har så jävla mycket coins. Okej. Okay. Men det här var faktiskt en helt okej okay, svår bana. Så att det var förståeligt den här. What? Men vad fan vill jag inte. Ja, oh, behöver jag inte döda honom kanske. Jag vill göra det dock. Mm. Inget igen där. Och det var bra guft. Okej okay, då. Fan. Oh, wait. Jag har en plan. Vi står här. Och när vinden går igång. Nej, fan. Åh. Oh. Ja, vi fick jättemycket coins ändå. Det är nog lugnt. Vi skulle ha tagit den vägen. Jag trodde man fick någonting när man dödade snubben. Men så var det inte. Det var lite sorgligt. Men där. Hur som helst ändå. Vi behöver bara 1000 spänn. Och den där är klar nu. Åh, oh, vad händer? Någonting måste hända. Det där är ju, det är ju klart. Yay! Ingenting hände. Ingenting någon annanstans heller, eller? Den här Toaden vill någonting. Hej. Mario, can't you probably get into that pipe if you got rid of the piranha plant creeper? Oh, new area. If I clear on here, okay. If we can get rid of this piranha creeper, we'll be able to get to the underground. And you probably already know this, but you can hold B while jumping on an enemy to bounce really high. You might want to use that against this pesky piranha creeper. Okay, så den här ska vara svår. Och det är definitivt 3D World, bara för att det är den enda temat som faktiskt har en piranha creeper. Så vi måste döda åtminstone en sån. Men då kommer vi under marken. Oh.
Fan alltså. Det här är inte svårt alls. Eller jag menar det är svårt fan. Wee! Och pow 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 wee. Hey, kan man gå ner? Okej. Vill bara se om man kan liksom på något sätt. Okej. 10 också. Härligt. Okej. Okay. Så vi tjänar inte mycket coins, men vi tjänar lite grann. Vi tjänar 24. Okej, okay, men vi får ett nytt ställe. Det var viktigare. Viktigare än lite pengar. Försvinn med dig. Boo. Oh. Han har säkert mer missions, det är inte förvånande alls. Oj. Oh, just det, han blir klar också med det. The underground. Ho! Oh, en 30 coin. Varför är det så jävla... Kan vi inte komma förbi det? Är det han som har det uppdraget kanske då? Har du någon mer uppdrag eller? That pipe should take you straight to the underground. Okej. Okay. Säger mig mycket alls. Kan inte någon hjälpa mig med det här? Eller den här? En lampa? Vad fan ska den lampa? Vi har fortfarande... Alltså vi är 83% in, men vi har inte ens liksom lyckats lösa majoriteten av grejer liksom. Thank for helping me out with those jobs. Okej, okay, varsågod. Vi får bara göra mer jobb helt enkelt. Okej, okay, 200 jobb. The road to wall jump mastery. Den kan vara nog kul. I made some really tall cliffs for practicing wall jumps. Can someone test it out for me? Just push up against a wall and press B to wall jump. Celebrity DJ. Okej. Okay. Jag var tvungen att ta coins alltså. Haha! Super Mario! Jag vill försöka ta så mycket coins som möjligt också. Oh. Ska den skjuta eller? Nej, okej. Okay. Nej. Ja. Ingenting här. Okej. Okay. Åh. Nej, 5 coins. Det där hade vi kunnat ta till 10. Fy fan, det var bara jag blev. Jag ville bara göra ett snyggt trick. Det var rädda. Fy fan. Ja, 290 coins. Åh, det drar oss över 1000. Då har vi ju nästa då. Åh, den är klar så. Jävlar, vilken jävla progress alltså. West Hall route finished. 85, vi har gått 10% redan. Och vi ska börja på nästa nu. West Hall roof completed. Good job. I need a new word to describe how great this new section is. How about splendorific miserabilis? Keep up the good work! Kör för henne. You're sure about this, right? Det är ju sista. Vad fan ska jag pengar till nu? Varför ska jag göra uppdrag för att tjäna pengar när jag inte behöver pengar? Construction started on the east hall roof. We're going... We got the construction cover. Get out here, get my jobs! Det är till och med kom in fler nya jobb. Och jag är liksom... Vi är klara med det här. Stone of Destiny. Och jag hatar stenar. Reach the goal while holding a stone. My latest stone carrying game is finally here. Do a bit of this with that and a bit of that with this. And voila. Okay, look. You just carry a stone to the goal and you get a prize.
Ja, hahaha för dig. Stenar är så jävla jobbiga. Med tunga och sånt. Men det är Super Mario Bros 3. Så vi kan hålla oss igenom detta. Det är lugnt. Ge mig en sten. Åh! Oh! Jag förväntar mig att det skulle komma ut en sten nu. Okej, så här finns en sten. Vad gör man med de här? Man samlar olika nycklar. Okej. Åh! Fan vad kul! Åh, vad kul! Åh, det här är bra! Det här är bra. Det här är riktigt bra. Okej. Så man ska använda stenen i alla de här för att göra olika pussel. Så typ här så ska vi liksom få... Åh. Det är sorgligt alltså. Vi ska ju såklart använda stenen. Så att vi kan stå på den. Åh, vad bra! Det här gillar jag. Det här är riktigt snyggt. Och jag tror inte vi behöver den tillbaka heller, så att... vi kan nog bara dra, liksom. Ja, exakt. Så... Åh, vad kul! Ja, det här blir jag exalterad över. Okej, vad ska vi stänga den här? Den måste slås sönder där. Ja, fast vi måste göra liksom så här. Hej, kom hit då. Vem tror du att du är, du? Okej, jag var nära för att förstöra hela skiten här. Två nycklar. Det här konceptet är skitcool. Ta med en sten. Ska vi se. Vi ska förmodligen igenom där. Så vi måste... Kan de gå på den här stenen? Varför behöver jag stenen härifrån? Varför kan jag inte bara... Åh! Oh! Jag råkar lägga stenen rätt. Okej. Okay. Det var därför jag behövde stenen. För att den skulle studsa på den. Okej, här borta. Jag är så jävla tunn här stenen. Okej, så jag måste in där. Så att stenen åker åt ett annat håll. Ja, jag måste göra det snabbt. Oh! Okej, och sen slänga stenen dit. Och låta den studsa. Och stänga av dem där. Så att jag kan ta mig förbi. Och ta nyckeln, okej. Där, det såg ut som det fanns någonting där uppe. Okej, vi skiter i det. Vi behöver stenar med oss. Och så tar vi med oss den nu. Ah! Den här stenen har hjälpt oss på så jävla mycket äventyr. Och den kan nog hjälpa mig här med. Nej. Eller? Ja! Ah! Ha! Men, ja, där var det stängt, okej. Okay. Så genom första dörren. Genom andra dörren. Genom tredje dörren. Genom fjärde dörren. Genom femte dörren. Nej, fjärde dörren blir det. Åh! Sådär har du en jävla sten. Ta emot den, var klar. Den bara var riktigt kul. Den var riktigt bra. Vi kör en liten till här då. Ska vi se. On, off, rail, switch. Den känns som att den borde gå snabbt. I made a course where on and off switches make the track switch. I need someone to see if they can make it to the end. You can ground pound to toggle the on or off switch. Okej. Okay. Vi testar. Oh. Mm-hmm.
Ajajaj, jag såg inte ens att han kom där. Jävlar, okej. Okay. Tror att vi får en sån. Nej, jag vill inte att han ska hänga med. Ah. Snitsigt sätt att ha det på dock, att de liksom åker med det. Åh, det där var så risky som fan. Sådär. Ja, hade jag dragit den under så hade vi fått den där. Eller ta vad efter. Ja, det var till och med där man skulle göra det, tror jag. Eller? Kan jag göra det nu? Okej. Nej! Det där var väl ännu sämre. Det var inte jättebra, tror jag inte. Fast, jo, jag fick den där. Så det var värt det. Okej, vi tar bara. Så hade vi tagit den andra vägen så hade vi fått 10 längst upp på målet. Men nu fick vi 30 istället. Så det var bättre. 245 coins. Helt okej. Okay. Vi behöver inte ens coins längre, så att jag vet inte riktigt vad vi klarar med. Men det där är den sista, så att... Ja, nästa avsnitt, då är vi klara med i alla fall den byggnaden. Jag vet inte om vi är klara med serien då. Kanske, vi är på 88%, så det måste vara någonting mer, tror jag. Men det börjar bli spännande. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte tumme upp om ni gillar Mario Maker Story Mode, eller Mario Maker överhuvudtaget. Glöm inte att prenumerera om ni vill hålla er uppdaterade när nya videos kommer ut. Så här känns det. Ha det så bra. Och hej då.